Ah, shit. Bueno, ¿quieres más? Aquí me hago, como... Se me olvidó que el Prince va a ser jazz, como tú. Prince, como se va a ser lente, y es nuevo, es un fichero, y me sabía, me hago ver este morro. ¿Está bien, qué es? No, men, no, no, si lo le fue, le da. Jag tycker i alla fall att det funkar. Jag är jävla trött på allt skit. Fan, jag funderar nästan på om man ska hela i sig hela skiten bara. Börjar du bli lullig? Tål jag mycket runt, fast jag tål inte så mycket sprit. Men... Fast nu på sistone, jag dricker skit mycket sprit. Min farsa gör såhär hembrunt sånt, han böcknar hembrunt i sitt garage. Fan vad kul. Så jag typ tar det sånt, så han bara, det är lugnt till... Gubbkyl. Shit, det börjar komma konstigt. Det börjar bli konstigt. Det bästa man ska göra sen det är om man tar en öl också, du vet. Du, vad får jag göra om jag ser på allt det? Hur mycket är det? Ingenting. Du måste ha... Vadå tönt? Du däcker ju upp allt mitt i. Du dör inte alls. Alltså, du bara däcker upp den bara. Fan vad det smäller skit. Ha! Shit! Det bränner som i helvete. Gud, sen ska jag för dig. Sen ska jag... Straffa dig. Vad fan pratar du om?